Och som jag då har lovat tidigare, det blir någon slags hårdrockskola här nu. Vi har två medlemmar för gruppen Raubtier här i studion. Det är Muffen och Hulkoff. Välkomna hit. Tack ska du ha. Tack, tack. Hårdrock, och ni spelade senast i Kalix och så var ni på Luleåkalaset också. Ja, det stämmer bra. Vad sa ni om Luleåkalaset? Ni hade mycket folk men ingen recension. Precis, så är det. Men det var väl bra, det var ju så mycket negativa recensioner i tidningarna. Allt var ju nästan skräp. Ja, det är ju sant. Tror man recensenterna så finns det ju ingen bra musik här i landet. Så jag tänkte så slapp ni det, så att säga. Men hur resonerar du? Any publicity is good publicity. Ja, precis, så är det ju. Det är hårda toner här. Vi hörde en liten snutt av Änglar. Nej, Kampund var Kampund det. Kampund var det, förlåt mig. Du vet, jag har varit vaken sedan 4 i morse, så det är lite trögt i huvudet. Ja, livet är hårt. Varför hårdrock? Ja, vad är för hårdrock? Varför hårdrock? Varför? Ja. Ja, det är ju vårt liv. Det är vårt kall här på jorden. Vi kan inte hålla på med någonting annat än det här. Du vet, det är energin ur kraften som bor i oss och måste få komma ut. Vad säger du, Muffe? Ja, det är ju så, vad fan, du vet, vi är ju inga särringar. Nej, det är klart. Men finns det inga kärringar som skulle ha hårdrock? Ja, då finns det väl några stycken. Ja, ja. Det kan inte bara sitta i det. Nej, fy fan. Det var ju som en diskussion om hårdrock. Det var ju ett bra tag sedan, men det var ju sådär. Det var dolda budskap i skivorna. Det var så djävulstyrka och sånt där. Och i nästa låt sjunger du Himlen är ingenting för oss. Ja, det är väl så. Det är ju ett sätt som vi lever våra liv på, som jag tror inte riktigt passar så bra bakom pärleporten, vet du. I'm on a highway to hell. Hur mycket allvar är det där igen? Ja. Det är väl inte nu gigantiska mängder allvar, så alltså det måste ju finnas mycket humor i musiken. Alltså jag tycker det är skitviktigt att man kan, ja, alltså ha en lite, hur ska jag säga, humoristisk vinkel på det hela. Ja, vad säger du? Ja, vad fan ska man säga? Jag är ju Per som skriver texter, och det är ju så att det måste ju finnas lite humor. Man kan ju inte ta sig själv på alldeles för stort allvar. Nej, det är jävligt viktigt. Vill du läsa några rader? Ja, jag ska läsa några rader ur texten Änglar här. Jag lyckas fippla fram den här med chipsfingrarna. Vad heter de, sa du? Chipsfingrarna. Du har ätit mycket chips. Ja, du vet, ja, flottiga fingrar som här. Ja, nu ska du få höra här. Alltså, från texten Änglar. Vi tror på livet före döden, för sedan blir det svårt. Ingen hand värmer våra öden, allt är kallt och hårt. Värme får vi när vodkan bränner, vår kyrka är en bar. Vi dövar bort vad själen känner tills ingenting finns kvar. Himlens port är evigt stängd, vägen upp till Gud är sprängd. Vingarna har rivits loss, himlen passar inte oss. Tror du Radio Norrbottens lyssnare klarar av Änglar? Ja, det tror jag nog. Det är en svängig liten fäckis. En dansbandslåt. Ja. Vi kör den då. Värme får vi när vårt
Änglar heter låten, och det är alltså hårdrocksgruppen Raub Tiiri i studion här i sommarradion i P4 från, ja, Haparanda säger ni väl? Ja, ja, men just det, du är Hulkoffe från Korpikyl. Ja, för fan. Just det. Napalm sjunger de här. There is nothing like vad säger han? Napalm. The smell of napalm in the morning. Just det. Det är sån där test om man är med i filmbranschen. Ja, just det. Apocalypse Now. Ja, just det. Ja, vad säger ni om att spela hårdrock i Norrbotten nu? Ja, det är inte så jävla dumt. Det är ganska fint faktiskt. Ja, det är jävligt fint. Det är ganska mycket resande, men bortsett från det så funkar det ju jävligt bra. Vår producent hade sett det i Pajala där på med festival. Ja, just det. Hon gillade det, tyckte det var ju strålande. Det här med hårdrockens begrepp då, så där, med growla, det var, men det där var inte att growla. Nej, nej, utan growling, det är när man låter som en Cookie Monster i Muppet Show. Vet du. Ja, det är growling. Vad ska man säga om energin i sån här musik då? Ja, man ska säga att den är ganska påtaglig. Det handlar ju mest om energi, alltså. Det handlar ju om att, du vet, man ska ha känslan av att någon klättrar upp och tagit gud i ett järngrepp runt halsen och skakar till så hela jävla världsaltet rister. Det är så det ska kännas, då är man bra hårdrock. Men om man jämför det med Änglavals då och sånt där, vad blir slutsatsen? Änglavals? Eller vad heter det? Änglamark tänkte jag på. Ja, just det. Ja, du vet, det är annan energi i det. Änglar hade vi här, så Änglamark. Ja. Ja. Evert var väl kanske inte ute efter att skaka hela världsaltet. Men... Vad uttrycker det, tycker ni? Energin alltså. Vad den uttrycker? Ja. Ja, vet du, det är väl det. Frustration, aggressivitet, alla de där negativa sakerna är ju jävligt bra att kanalisera ut genom musiken istället för att ställa till med något helvete någonstans. Ja, just det. Annars är vi bra på det i Norrbotten. Att ställa till med helvete. Ja. Att slå varandra på käften och sånt. Ja, precis. Det, ja, det är något som vi kan. Vad säger Muffen? Ja, då, vi behöver inte hålla på med det där när vi håller på med hårdrock. Nej, man orkar inte. Just det. efter en spel. Vad gör ni efter spelningen? Ja, no, då dricker vi sprit. Jaså. Hur mycket är sant av det ni säger och hur mycket är, ja. Av det vi säger. Ja. Alltid, ja, så här långt är det väl ganska sant. Raub Tiiri, hårdrocksgruppen. Vad händer sen då? Vad händer nu för er då? Nu, vi åker ner till Stockholm imorgon. Vi kommer att dra igång en stor kampanj där vi kommer att leta en ny basist till vårt band. Jaha, det så blir vi ska som, där, ja. Som Metallica där, och ni ska ha audition. Ja, precis, för det är ju Englund valde att hoppa av nu. Han skulle ta det lugnt i livet, som han säger, och hitta närheten till naturen. Och vad fan det nu var för svammel han kom med. Så vi drar ner till Stockholm, sitter i bandits studion på måndag och kommer att köra igång den här kampanjen. Okej, okay. Ja, spelningar framöver. Ja, vi har en bokad turné till hösten, så att det är ju, fram till det ska vi hitta en ersättare. Mm. Men hur gör ni det? Annonserar ni? Vad händer? Ja, vi kommer att annonsera alltså på olika forum på internet och ja, via radio då. Varför just i Stockholm då? Ja, det är ju så att vi har betydligt mer stöd på radion i Stockholm än vi har på radion i Norrbotten. Jaså, det, ja. Ja, men det är ju här nu. Laga lagom. Ja, nej, men det är så, vi har haft ett ganska långt samarbete med bandet där nere. De har varit jävligt bra emot oss. Ja, just det. Okay. Så därför väljer vi att göra det via deras kanal. Mm. Just det. Men annars då, om det nu är någon basist som lyssnar här som... Ja, det kommer att komma upp ett formulär på vår hemsida, www.raubtiiri.se, som man ska fylla i och följa anvisningarna som finns där. Jag är basist i ett coverband annars. Ja, det ser man. Ja. Ja, du kanske måste söka. Ja, det är bara att söka. Haksägget här, inte det, ska inte du kunna plats? Alltså? Ja, det var brutalt. Du gillar det? Det är bara, fast vi är lite mer inne på mustasch. Vet du. Ja, fast jag brukar spela utan plektrum, men det kanske måste jag träna om det. Ja, det är bara att börja träna. Det är bara att börja nöta. Ja, okay. Du har 2 veckor på dig. Jag ska kolla in hemsidan. Tack för att